Stundtals spelar jag min egna tennis, men får mycket osäkerhet fortfarande. Det blev förlust för hemmahoppet Evelina Virtanen när hon mötte Susanne Celik under tisdagen i Helsingborgs Ladies Open på Olympiahallen. Celik, som rankas 452 i världen, gav Virtanen en stundtals jämn men tuff match som slutade 2-0 i set, 6-4, 7-5. Nej, men jag möter en duktig spelare, ligger 400, och hon har spelat betydligt mer matcher än vad jag har gjort. Det här är min första internationella tävling på 18 månader. Jag hade massor med lägen hela matchen. Men det är de sista bollarna där hon var starkare mentalt, tycker jag. Hur känns det att spela på hemmaplan? Det känns jätteroligt. Jag hade ju jättemycket stöd från föräldrar och pensionärer och barn och allting. Så att det är klart att det ger extra energi när man är trött. Tävlingen, som är den andra i sitt slag för i år, arrangeras av Svenska Tennisförbundet på en rad klubbar runt om i landet. Syftet är att låta svenska spelare få internationell erfarenhet och möjlighet att kämpa om eftertraktade världsrankingpoäng. För Evelina Virtanen så är Helsingborgs Ladies Open den första internationella tävlingen som hon ställer upp i på 1,5 år. Förra året kantades av skador, och efter 3 operationer i knän och en axel så var kanske ändå inte seger det viktigaste i turneringen. Ja, det kom faktiskt några tårar efter matchen igår faktiskt. Jag kände att jag har kommit en lång bit, även att spelet kanske inte är på topp än, men bara att få stå här nere är stor seger för mig.